Ja, kära bedjare, det känns jätteviktigt att vi kan be för Sverige. Och vi har ju nu också hållit på i 3 år att få ut boken om hopp och bok om hopp för barn. Och vi kommer vara med på den här ELS-konferensen som Marcus och Hanna Blom ordnar här både i Vrigstad och även på Orsa på Tronagården. Och det är ju den 24-25 november på Granbacken i Vrigstad. Och på Tronagården i Orsa är det 1-2 december. Vi skulle gärna vilja bjuda in dig som bedjare. Också dig som kanske har varit med en gång i tiden och varit med och haft kampanjer eller bibelstudier eller olika böneaktiviteter för vårt land och kanske blivit lite trött och känner att det är lönt att fortsätta, men jag känner att Gud kallar på nytt, så som Herren kallade Mose när han hade kanske gett upp att kunna hjälpa sitt folk i Egypten, Israels folk, men så kommer Herren i den brinnande busken och talar med Mose och ger han uppdraget att gå tillbaks till Egypten och befria hans folk. Så jag tror det är på det sättet vi kommer att se i Sverige. En äldre generation som reser sig upp och går in i den uppgift som Gud har kallat dem till. Och även de unga. Vi tror på en Josua-generation. Där de som har hållit fast vid Guds ord, hållit fast vid löftena, hållit fast vid den kallelse som Josua och Kaleb hade. Men de hade med sig en helt ung generation och ju kunna gå in i löfteslandet och också ta Jeriko och olika landsdelar, olika landområden i Israel. Så därför skulle jag vilja be dig att komma till den här bönekonferensen och låta Gud tala till dig, och du ska också vara med och dela vad du har fått av Herren. Så vi vill verkligen hälsa dig välkommen till den här konferensen, och vi tror på ett genombrott i vårt land. Vi ser att vi har sått nu ut 1 miljon biblar i Sverige, i norra Sverige, och 155 000 barnbiblar. Så vi börjar se att Guds ord börjar verka och förvandla människor. Och vi tror på Guds församling. Vi tror att Gud ska resa upp församlingar på nytt. Och vi har sett många små församlingar som skulle vara jätteglada om de fick besök. Där de hade kanske en bönevecka eller bönedagar eller bibelstudievecka eller evangelisation eller musikkväll eller vad det nu än är. Så kan du vara med och betjäna de små församlingarna och så att de får ny kraft och nytt mod att fortsätta. Här behövs barn- och ungdomsverksamheter. Vi ber också Herren om arbetare, pionjärarbetare också för vårt land. Du som är kallad av Herren som familj att flytta till en ort, till att hjälpa en församling, starta upp på nytt barn- och ungdomsverksamhet. Så viktigt nu, kära vänner, att vi inte bygger våra egna hus, utan nu ska vi bygga Herrens hus. Satsa på Guds rike. Satsa på evangeliet som ska ut i vårt land. Guds rika välsignelse. Så välkommen till denna ELS-konferens som Hanna och Marcus och Hanna Blom arrangerar. Och jag är så tacksam för deras tjänst. Och vi ska stå tillsammans. Så det är bön och fastedagar. Och orkar du inte fasta så får du äta, men det är inriktat på bön och fasta. Så välkommen.